Så ser vi god kväll och välkommen till Dist vid Lötjen. Här är NSOI teker emot KI. Det är alltså 8 ligger i F8-altene. Vi 25 stion KI som vi kör NSOI som är att 3 plus vid 20 stion. Jag kan Martin Olsen, du är så här. God kväll, välkommen. Ja, tack för det. Till distrikt nummer 8 tror jag att jag själv lägger upp till en spännande uppgör och där finns dagsens manningar till distrikten. Vi kan lucka tro ut där så också jag får det se några år om det. Så börjar vi NSOI hemmalinjen som måste börja vi valt någon som Rekvi Hansen och i mål, Per Langgaard, Jens Johansson, Karl Lötjen, Clement Olsen, Otne Fredriksberg, Paul Hans Justinsen, Bardur Egonson Hansen, Betuel Hansen, Jan Ellingsgaard och Tobias Vittus Ålesen. Och så Kyle Lindon, Justin här Christian Johansson och i Malen och utläggare är Isak Simonsen, Jonas Flint Rasmussen, Ahmed Mudragic, Paul Andersson Kletskar, Atle Danielsen, Hörtur Askam, Olaur Niklasen, Jakob Biskopsson Andreasen, Dian Split och Semir Hatsi Bulic. Så jag långt att NSOI för att hotna sparskär men bara inlejande tar man hickar av papuren här så har vi ju att meshes att Kyle är så defensivt ut av papuren egentligen. Ja, så det hittar på att alla går sitta av bunchen jag KI så helt rätt ut i. Vi har Albert Adolf sitta utanför det. Vi har Jonas Björnsson sitta utanför det. Och vi har Jan Melter sitta utanför det. Så ta att hitja som om man har huxa ska vara i varje parten. Och börja dysta på tamatan. Men så här när kan shoda vi från bunchen där om man ska få in och bryta dysten kanske levande. Känns så kanske är abita mest roi att Hesver här var Jan Elskort finns båda från början där. Ja, han är annars en som är kommit in och i näckna hin och dyst. Ja, och ofta det sånt du dyst någon hemma säga. Och vi såg att där Jan Benjaminsen och Peter Knudsen är på bunchen. Men hade sig väl att på vännerna här var faktiskt rättliga början ihop och kunde sätta det på inflammator. Här alltså faktiskt första för KI ordentligt av bollen någon annan kör så lagt ett trusta här från början till Lars Müller som är domare i dess någon kväll. Har alltså spelat knappt 2 minuter nu och så han kör framvis 0-0 men långt från början har vi sett NSOI lägga ganska bättre 4. Ja, så jag kan så i mån till några andra distriktsspel så hade spelat vi 3 månader väl. Och det ser det ut till att det har en formation som heter att spela vi en 4-mans Sverige och till när kan då inte mån till att säga för är det så där. Kvibel manager att ha akkurat mot KI helt då. Jag tycker att vi kvar ska man kanske vara ett träck framåt för Mosley och då ska välja och vi står här och analyserar kanske på sådana så det spaltar vi 3 minuter väl. Så vill man kanske bryta det och kanske kan tävla vi till att spolera fyrröjningen till KI att det har vanta KI NSOI har kanske börja på en sån matta. Så ser ut till att bara vännerna har valt att göra brödningar och mån till Tessos show och senast. Ja, och här kan man så se att senast vi såg här i Berlin det var ju 17-halvfinalen om Lökmanstep och här står NSOI och Ötlund och vunnit 3-0 i Dystnon. Så kan det tidigt det inte undervärst att Anders Gerper NSOI vänner väljer att bryta uppskrift. Ja, det kan ha rätt i. Men i helt lugga väl han ändrar 3-0 han distren och det har ju så själv säger allt och det är inte man ska sätta spåren till vi men det var en öliga jauna dister och Ferlin spalt och fanns fram ur väl helt kvar kanske var öliga ohäpner och i för inte göra mål. Så det ska inte gå att i målet här till att kvar ju har Lidköping så är vi att Jonas och Ivan och han var inte vi senast. Det är just nu Outdoors en liknande och Kyle och Jonas Flint Rasmussen med nummer 4 och i medverkande samman vi Ahmed Mudragic. Flint här vi baltar någon akkurat nu. Spalt ut så en halva minut här vid Lötjen och stan alltså 0-0 i mitten NSOI och KI till är det inte vart och grått och i vägen någon kväll men här är helt fint att folk möta upp till dist vid Lötjen och lukka väl. Det är just nu en 8 dist i F-daltene. Har Stankran säger för en kmätt att kanske vara hetta omfärd här vi får få nytt 8-li. Är så samtidigt? Ja, stabila ger sig här. Speciellt tappar och Vucik vinner så är det nytt 8-li och skulle ner distan ända vi januari och Vucik vinner så bara 1% alltså kommer KI Vucik lite ajant till sig. Men kvar Vucik kanske har Peter Malmö. Men jag tycker att August KI mot till senast för sådana spel här Lötjen är lite bättre. Ja. Runt då så vi skott här långt från början.
skilja sådana så att ta skulder fram av myndadisten och skulder fram av vötlen för att göra mål. Nu har det så möjligt till att jag stannar faktiskt och ta formation och kunna boja efter. Det är inte nöjt att satsa så länge som det gör det kanske senast. Och det har ofta en tid så bäst vi kvar. Ja, att lite och boja och kanske väga noll standa kompakt som långst och så lura att ha i möjligheten kommer. Och så är det ju NSOI att ta med linon som nekvalta vara ta bäst spelande lige och i kappingen spelar kanske inte mer. Jag vet man kan säga underhållande än akkurat KI. Ja, det är ganska flera meningar om det. Jag har inte några personliga mening, men jag hade att Berge ser in det vidla mynta toppen av första fotboll och spela av och fotboll på kanske på kurs och låta. Här NSOI som röner Barbro Hansen finner Andras. Nu är Clement Andrasson. Och så det synd att Atna smäck. Ja, det var en naskrönt från NSOI här. Atna Fredriksberg som släpper till skott ur högra soja. Väl spalt här ösnä på mellan Poljanus och till Bar och in mot Clement och här är det giftigare än så. Ja, det var öle väl sett upp på alla på. Så jag bara finner öle väl fram och så då öle väl att söka så plats. Om jag tar händer så har 18 tidigare räddning så hur gott alla känns det. Manspark till KI här, Christian Johansson och KI Malnon. Här Poljanus Justinsen uppe och vinner luftduellerna. För att då där att Joe ett inkast bort till NSOI, alltså inkast till KI här. Dion Split Torsrom att tacka. Jag tror att han som Dora kastar längt och kan ett inkast som kan vinna om ett ordentligt inlägg. Stort lösning till Semir första halva. Så en skottmöjlighet till KI. Här blir så blockera fyra och man inne att det kanske vara det. Vet inte hur man sparkar till inkast. Nej, inkast. Så inlägg in fyra här, slutar borster. Raparder och Ahmed i Renetesti här. Renata Shkai, Allower. Inlägg. Finna hört i här, så kan ta andra klara. Och då borster så är det klart ganska shortly här. Så Danielsen vinner bollen efter KI här. Ja, det är att han plötsligt trust KI vi etablerar här mot NSOI Malmö. Ja, det ska nog tvär för att två inkast som har varit på 3 års lov och för i tal så kastar i huvudena kastar i fötterna och en bilaga som kan spela nattor. Här hade inte den tröjan här och väldigt kvar nog till att ja, så Kajan är simpelthen flitar sig bättre i stövna. Ja, jag tror att det är inte någon anstånd i Hasselbåten. Inkast här till KI. Dion Split. Till Semir. Efter till Dion. Här kommer Barder ut och Jordan ett inkastat sätt. Spalt i knappar 8 minuter. Och står han alltså 0-0 i mellan NSOI och KI här. Inkast till KI. Kolja Hannos, en av högsta spelaren, omist han allra största av ett någon. Barber. Finner Dion här. Hörtor släpper inte ordentligt till skott. Som Jakob Andreasen kan smäcka till här. Alla till vänstra på inne Charles och ni vet som det är tastinnar på inne Charles Jakob Andreasen. Ja, det är det gas morgon. Men försöka kvar hur tar det inte packas ner på den kamata. Det vill inte att börja ner på knappa något motor. Tar det ju lagängande. Just. Det var Luca här första 2 knappt 2 minuter när att den är så i lei öliga hash från landet men jag hade besökt det senast att spalt och att Distin har vill sig och båda vägar efter fram och vägen in att den lägg fyra i allsparten och det hade vi också att säga här något ta nästa här där vi spalt också mot det att linjen vilja komma framåt. Jag tror inte next spel så är bara mitt av någon här man bara bojar alltså det är liksom alla öppna skåla i såna bilderna. Ja, nej men och en direkta.
Valspark till NSOI här. Låter oss släppa stävion här. KI i stället till fruspark till NSOI. Så jag faktiskt att en spelare som på Hans Justinesen, alltså han stora lagaren Amiötlund NSOI. Här är han hörter Askam som honkar upp i honom att latina. Det var ganska ofta att som ett känt distans senast att NSOI faktiskt vann Amiötlund, så vunnit luftduellerna. Kan det vara tillvitt att man har lagt hört Askam att lite akkurat här i det. Det ser så där ut i alla fall. Och han är robustur lagare och han är skjuter lagare. Och tackar och känner att det är så väl han så rätt är synder och Alin och China så i. Jag hade inte som om fått att det var enda bästa distans på Hans i hur spalt och gör. Ja. Semir Hatzibulic här sitter förra. Har rösna hört vissar Laidion och Shaka. Så Jakob hörter. Långt rätt till Atla. Konsta vid en skådstad. Han vill spela en stort hörter efter. Låt oss syna här till Dion. Och Shaka Semir. Lower. Så inför här i Shortland Näkar attackar mötet och låta han färda här nästa i vägen. Så att Simon Rekve Hansen kan ta Malsparsic och ser. Här var alltså spalt och i knappar 11, ja akkurat 11 minuter här vid Löchen och stövan är 0-0 mellan NSOI och KI. Här så vi akkurat ett döme om så här luftbaltarna här som tar på artistast om. Atle Jan Ellingsgård för Charlotte Hamalda bollen här. Så kommer för att stäva in KI. Semir och Pat Kletskar, Semir Hatzibulic, kastar bort skott. Geran här ständer Östne Jens Johansson 4. Det är nog skottet som fer på inte där och så att det blir Malspark. Helt kanske snitta i Jens av en. Ja, det ser så lätt ut. Ja. Till görsten där gör det sparkar. Men det har mätt dem sist. Nu har han också lucka några år via någon till akkurat här på Johannes och hört. Ja, man ser det kvar för till upptäckt till en duell att ta för in av kroppen så kvar för att det ska skojla fotafästa kvar. Ja. Så är utan haft en vimatch till där. Och till då som vi söker ja akkurat nu ända så Dion split här men ofta att Malsparsen från som räkvar till lite ösni efter på Johannes. Ja, det är öland naturligt. Han är ju största med som tar hela Alinon. Klart. Akkurat här vinner ösni en luftbalt. Så är det en KI här. Här blir han ganska han koppover. Fruspark till KI. Vi såg att domaren han är valt till att tangera linjerna efter att man får nöjd till att spela fysiskt. Och vi har sett långt och nu kanske en 2-3 frispark som är kanske oj så härlig. Så jag vant inte att det var långt att Arne som upp igen i korset. Det när vi lägger linjerna på en av vägarna Arne man vill se tämar alltid. Ja, men ja. Men han är givet en fair möjlighet till att tillpassa sig, ja. Här fruspark från KI, Nick Falkebrostan så jag vet. Så stod det bort först i Atlava. Så kan det gänga kött in vägen ta vidare. 8 Fredriksberg K. Han släpper från vidare första. Släpper han ordentligt från vi hörde här på Johannes Wissar här. Betuel. Och så öppna. Gott inlägg här. Värn och stotter klämmet. Så jag att han lägger väldigt ofta när jag ser inläggen att han kommer upp i vänstra bord eller vänstra sida upp öppna. Då checkar klämmet väldigt ofta när räddningarna vi attar området. Vi har för konkla backar som inte knappt klämmer inte var kommande position där bara komma över. Jack kanske det kan nog kött John. Ja, kanske det kan kött ja. Så det är så som rönnar på upp här. Jens. Jan Ellingsgård. Lottna. Per. Oh. Ja, nu är det gal. Jag är inte trust det här så att jag gör det inte när jag kommer till här med allt jag har som bort någon.
Har spalt i 14,5 minutt til Village. Nu står han framvis 0-0. Aboja kanske efter rätta målökan hon Per Langard finner han kanske här. Jag tar Katar vilja göra en så här. Och det är ju det som Kajar då väl tar stand och boja. Ja, men så är det ju öle rätt alltid. Jag tar sett inte bollen på spel och på första räddning. Så det har öle jag säkert och Elfsborg. Nu så jag nu ett blir glömmer rätt vänder där mot färdig spaltna. Så får där åttna där här. Han har Jan Visser att han fyra. Färdig så lite hemma bollen blir östen truster här. Inkast. Det är en så i smager. Ja, damat har ju montromar någon här. Inkastet kommer här. Jag vill så rota borster. Och inte troplagar till Semir Hatsebulic. Åttna vi nutjon inkastet till Clemens. Det var åttna vissar ösne kuntar. Frågar så Jan Ellensgaard till SAP. Så tvärsrum här där Tobias och Bar. Han tar släppa fram vi Kai vägen i här på utanför Marbot-bulten. Alltså vägen passen Per och Jens. Och Karl Lötchen nästan. Så en slutna nu här att säga till er så ut som för det mesta är bulten och akkurat nu. Här kommer så ett gott inlägg. Färs ordentliga rätta kanonerna in eller hött in Clement så har vi manspark. Ja, men så just väl Chaka han är i kroppen så Clement så han färs ordentliga dreja snälla som rätta vägen. Men då så jag vet att så i sidan nog snäcka på bulten så. Så det är verkligen kort på vägen. Ja. Ja, och vi uppe till så så att alltså det skiftas om kanske det här var trustet till så att Anna har dominera och har ett mål så är snarare uppe på igen hit. Så här är vi uppe. Och Isak Simonsen då bollen bort för Kai här. Inkast Lenne så. Simon Rekva till Jens. Karl Lötchen kommer helt efter. Ja, nu ska jag nu tackar det faktiskt böjda formation i uppstånd och så är det taktiska varianter jag då. Tar det att spela. Oj. Han måste det nästan mot att brodera sig så pent och jakten Kai vägen här. Men jag tror har varit tid. Nu hade kvar på backarna uppe i brötterna och till Karl att mitten så nu för det bara upp i trimnar att ja. Och det hade jag det är väl väl så och en variation med husmager. Det var bra system mitt i hela nu att han var samma där. Ja. Det var snacka som alltså Atlanten vet jag väl sagt han sa ju att Lucas som kanske fänka Kai och någon ska hon foto. Ja, nej ja. Tar kanske är för vi inställda så på att in spela på för att vi och så tycker man bara bröder. Så skulle ju ta att till långsamt. Det är ju fräckt. Så då Kai jag bäst från här. Atle. Jonas. Körla fram ett väl någon här Kajarner här får då så ett inkast.
Så det NSOI här vid bollen. Jens. Per Langgaard vid bollen här. Ja, det är så ihop på den så mycket så där när man ska vinna två för gav för bollen där och så har synkrons det. Två gav för bollen. Tack för det. Ja, så ser vi det som god kväll och utvarsmån och välkommen till dist vid Löchen i mitten NSOI och KOI. Här är alltså 8 dister kan man säga. 8 liga KOI som vitjar NSOI som ligger att 3 plats i F-döltene. Här är det spalter knappt 21 minuter vid Löchen och stående 0-0. Akkurat nu har KOI så en hettare mot Malen och har nog rängstater på Kletskar som rönte sig här men 0-0. Här att han har först och 21 minuterna och jag kan Martin Olsen tror så vi här och vi tar akkurat syndromet det första 20 minuterna har vi också jämnt bort ut mitteltejpa i linjen. Alltså det här var skifts om att lägga trostag förstanna. Ja, jag vill så att Feli som spelar gammal fotboll och vi ser att Feli som mäknar väl att häva bollen och vi ser att Feli som tar väl affär ju all upp och få näck folk vid i fältet. Så jag vill finna här till hade vi en öliga gåvandes. Man har hantat här kanske vara mer kompakter men som helt är väl lagt i det som jag säger här till. Ja, och här var vi ankrar för normalmål på vägar men inte så är automon alla vittlast då. Tar jag vi kanske en men absolut underhållande fotbollsspelare. Kan nu är det NSOI och Alby och Fredriksberg gräns vi inlägger men här ständer Östen Kajer. Fyra. Så jag vet att det är inkast i stegen. Inkast till NSOI när 5 meter från backlinjen och i vänstra bordet. Neck för fastklöta sen igen i Brostein att ta emot det här som inkastet som är högt och väl in mot Malen så vart det stod mot Malen har Ösen blockerat ut från att det på Kletskar ut oss bort och i är och Atlova. Jens Johansson tar emot och Mion Vettlen. Och så kommer börja av Nutjon heter här allop om så man säger NSOI. Vi kan lucka kött tror jag var i linjen tar spelarna som manna tejpa i linjen och en affär här. Heimalinon NSOI här där Simon Rekve Hansen som är i Malen och uteläggare är Per Langgaard, Jens Johansson, Karl Löchen, Clement Andersson Olsen, Otne Fredriksberg, Paul Johannes Justinsen, Barder Jekvansson Hansen, Betuel Hansen, Jan Ellingsgård och Tobias Vittus Olsen. Balchen färast av Mion Vettle, NSOI av någon lötene får där så ett fryspark halt ut i högra bordet, halt ut vid Söderlina när 5 meter in i AK i halvene. Tackar det stort att rätter i varje parten och så rönar annars att bygga upp en nutjon vi får kanske lucka möjliga att tro i Kaili Ösne Christian Johansson är i Malenon och uteläggare är Isak Simonsen, Jonas Flint Rasmussen, Ahmed Mudrakic, Paul Andersson Kletskar, Atle Danielsen, Hörder Askam, Oliver Niklasen, Jakob Biskopstö Andreasen, Dion Splitt och Semir Hadzibulic. Och vi var ju Ösne Sinjin i Aisen här tar ett distribuera jag och Martin att akkurat här ser mest vi sälja Kai uppställningen alltså NSOI lie till mer eller mindre samma som vi då ser nekvadister där Jan Ellingsgård börjar väl att märka in i det i mån till äradister här han kanske kom in så inte det men särskilt Akai Linon här är Ölen är väldigt kända likerar och så är det offensiva krafter som till dömes Albert Ado och Jonas Bjärstad och Jalgrim Elter som alla sitter ute i banken. Ja, det är nog så att Slovenia så täckte vänner stöv och ofrat och i att du vill kanske spela det som rätt och i han har vår tillvita valt sig lägga framom och jag tycker att han har tål till att så kan det sen Evil Fest måste att ha pjös inte att skumta sig till att lägga för det för i alls sparkmål. Så tar det här faktiskt en lustlå i motland så i på 50. Så det är så som ska långt fram av ett mot till svenska spel här på. Det var kvar ganska nöjt till att långt fram av ett. Och så kan det också att han också på att ta i så tar kom in av ett tar offensiva läggare att det har ganska mer krafter än så gör det här men ta på så ganska svårt på sättet.
Jag givet det man kanske saknar Kyle en extra kreativ läggare som Björstad. Björstad, ja. Det är väl ganska synd av Poplon och tog. Det kan vi få något så att nu. Malsparsk K. Christian Johansson tekur ta högt nian mot NSU i halvene. Bollen ferast hött av hött här och så är det Hörder Askan som ferast av någon. NSU gärna vinner så i stegen. Clement Olsen. Rekrusens efter Eknar i halva vid bollen och spelar så tvärsrum till Jan Ellingsgård. Han får akkurat hemma hålla bollen här. Och så pur då ensamadler att jag Eknar i halva på en framför brottsagen. Här så Jens Johansson visar rekrusen fram efter så tvärsrum till Karl Löchen som ösn är helt att i Mivägen i Lötna. Och så Per Langard. Det är alltså Tord Sucher som är attast och männer akkurat nu. Det är som ett ösn har tagit syndrom att ta skifta synder. Ja, det skiftar faktiskt lite för laghotter till lagskipaner. Då spelar vi 4 man i vägen och så skiftar det bara knappt livet till att spela 3 minuter i vägen. Det hade ju öst kunnat ha i Lucenter. Här kommer så att fralligt inlägg från Otto Fredriksberg med Brossen någon tar stod så borster först i Atlov Kajarner Semir hade bollen fresh ordlar och borster så kommer en foter då sparkar han borster. En så gärna tacka mot att upp i Mion Vettle Jens Johansson först rum till Per Langard. Och så börjar det upp annat. Det är akkurat det senaste lötna det kanske vara mer än så som har varit närre malen men det är helt svårt det här stora 100% målmöjligheter här man bara hos här bollen för in. Nej. Alltså jag vill helt att en så blir bättre först och kanske 2-3 minuter så tar KI och kanske 5 minuter. Men nu har vi så att den ska i långt två. Jag hade nog hur en så haft vi har näck mer bollen att träna så 20 minuter där träna så kvarter så tar tiden så långt fram av vattnet och Söda Choir lite vi lite öle kompakt och då på kanske få en omställning till att möta alla. Ta få då kanske här Choir nu vi bollen nu. Atle Danielsen efter vi med vägen till Ahmed Mujakic och Jonas Flint Rasmussen visar. Kan se att detta är så en av 50 stund i FA-delen som vi har spelat i kväll. Det är fullt omfärra Strömny i kväll och det är 0-0 i Ötlandheim som är och börjar. Bäge här vid Löchen. Mittlen så ju K och Ösny och Skala här Skala tycker mot Soringon och i Bondadal här 36 och Hafe spela och här västra här Norrköping väster tycker mot UF här Ösny 0-0 och så där distren vi markar i mitten Ebestrem och Viking kan börja alltså klockan 9. Men alltså spalt i 22 minuter här vid Löchen och ja 0-0. Alltså i hinnom distren. Här är Malsparsk till NSOI. Simon Rekve Hansen för att ta det. Centerbollen igen Mian Vettle här är det flyger om Boje Taver så ja är att lova en så gärna som för stadion Farer Hansen som attlar släppa fram vi Olav Niklasen och ja han får kanske lite skumpa av en och Farer sin fruspark och Lars Müller helt så är att han kostar ett gott kort. Han kunde ganska snabbt fram vi alltså men ja, han snappar i men bollen var ute av Vettle då. Ja, till han så kom action detta. Ta i kontakter kommer att för bollen var ute av Vettle så det var nog nej ut att göra det här. Ja, han kunde spela den färg ut. Ja. Men kvar så är det inte så fruspark till NSOI och en fin stöv var chatta månen 20 meter in i AK i halvna. Och i halta det vinst så heter vi ett inlägg från Karl Löchen som ständer klar vid bollen. Neckfolk ständer vid bröstmarsche. Karl spelar stort till Betuel. Så kommer inlägg som här är Charlotte Näkar att ta emot utan Kyle Lekar på klätskare först i Atlas då borster. Så sänder det nytt inlägg in för Jan Ellingsgård att ta emot. Ballen för skott out så i linjen har det ut i vänstra bordet och vi har några flatcher så det är alltså nytt inkast till NSOI. Hesa för halt uppe vid backlinjerna. AK i halvna. I vänstra så i Chardona och Schenko. Barber Jekvansson Hansen för att täcka det här inkastet han täckte efter till Jens Johansson så in över mot Miene till Karl Löchen så först rum här var det Tobias SR spelar så att som att till Per Langard tar på vi talet till rätt och lötna och så slår där till henne så det är Lucas som tar då väl här till i alla för dem. Skunda så jag så jag kanske inte hålla att vi har en frispark faktiskt går stå till alla tjäna bollen.
så spelar stort och så ända bollen helt att göra mamma så det. Så då vill jag köra sätta bollen på spel. Jerry Shirley för Nick Bell. Och det är ju en dister som stäver många att jag inte vill täpa men det är ganska eka neck för en sån dister alltså. Ja, det är faktiskt en 60 ja. Så det är mitt hästspel i ja. Ska jag kvar vinna så för det 80 hinner på standard och 20. Så det sänder att jag på spel och jag tycker att det är ju ganska en orsak till att den så gör Röjna värvet av bollen så långt och boja efter rött lötne till att finna kanske rätt läge Elmisa från mitten. Ja, du för det kanske minne glögga bollen kan man huxa att men Jatnes är utleverera nog så högt. Alltså hur smuja det inte alltså men tar boja. Bollen så är färn ut här är alltså inkastaren som lite stäcker i spel någon till bollen som tar simpelt bara manglar en boll. Nu då finns jag en här för bollen någon. Arla Camille nu i högra bordet Charles Rono Shinkon standard klarar att attacka ett inkast. Haver tvått efter i varje pasten. Så in mot Mirin stod till Karl Löchen. Atträtter till Per. Ja, då förhållta sig bojande Ronald Skinkar. Spelar så i mitten att i varje pasten någon bägge Karl och Per Langard. Kommer där och mina vid bollen röna så att sända fram emot i åttna släpper sig ordentligt stäv någon Stein Kajarner som vinner bollen. Och Isak letar efter Paul Kletskar men här kommer Östen Ronovskin går stod borster så då på han Justin sen sticker med och syns in i A Kai halvna så kommer Atle Danielsen och pricka bollen från honom. Ja, vunnit där bollen här kunde blivit till att skjuta lopp cha Kai men tar varvat så bollen spelar natt i varje pasten. Ahmed Atla det syns långt fram till Jakob Andreasen så hade Isak Vissar i vänster sida efter Jakob. Men där prikan fram mot Dian split och bollen stackar fram vid Per Langard så Dian släpper till backlinjen när bollen släpper en ombrottstar match i Ösne här kommer Semir har bollen som till hjälpar. Räcker helt efter till backlinjen efter och så ut från efter. Här kommer så ja Reinhard där så vi en inlägg men här kommer en goaler cropper för och bollen för så där backlinjen till Hotnansparsk till Kai. Och att de får Hotnansparsk nu vi då ser här till har spelat 32 minuter och mycket färska så att det första Hotnansparsk så Klaxskingon. Hotnansparsk i vänstra bordet. Dion split för ut att ta det här Hotnansparsken neck fast i Brosteinon. Kommer högt och väl in mot målen här så står det bort först i Atlevo och så är det Atlevo Östne. Men den så är det alltid Tobias som sparkar han bort så då åtne och Dion och Hotnantök de hade bollen han för där på backlinjen så i linjen är Orsaka och inkast. Det så utlever Kai som är det. Tackar till kött till Semir och så första rum till Ola Niklasen. Högra backe. Finns så Jakob Andreasen här är Niall Ellisgård ett så Jakob Rönnes på backlinjen och det är så ordentligt bollen för det och tar inkast ja. Inkast men halt vi efter vi hotna flatche. Och i högra bordet Klaxskingon. Spalt i 33 minuter av fyra halvlek här vid Löchen och det står mellan NSOI och KI och står han alltså framvis 0-0. Hotna inkast till KI. Point vi hotna flatche i högra bordet. Dion split till Rajar. Tvåiter han längt in emot Paul Kletskar luncher och så ran om lompa som räcker i mål men han är likaväl till Rajar och färd Tamarhalt av bollen. Ja, det kunde vara färdigt snöva till podd först av er. Ja, stackar akkurat som fyra Ösne. Jag ska åka in någon bilarversion och det är lösande våra vi på att det är så bara läsebälte som tatt ner på. Ja, det är bättre för som räcker var han så ensam att om hantan till här kunde jag akkurat samma väg en foto klar prikan inom. Men när det kom det inte nu Reinhard då så Stein att bygga upp spela så över bollen Kajarner och så är det en så i hinvägen. Barber Hansen för räkante fram efter Kai i halvne i vänstra bordet. Det var Östen Jakob Andreasen i Rausar. Så kommer Jan Ellingsgård och Ivlap klarar att ta emot bollen ta för han här. Araka Brosteier match här för Östen Betwall Hansen som rönnar få bollen. Persson kort men bollen är färd ut och till inkast. Ja. Betwall kan ska fiska sin som fruspark här men
Det var Lars inte ordentligt vi på. Nej, inte ordentligt vi på det här. Det blev så i alla fall ett inkast. Araka brottsstöjarmatcher till KU som öjer att jag äcknar i halva i högra borden. Balchen tvättar längt fram NSO i halvorna och här tar Torgolo i möte. Per Langard och Tobias Vitus Olsen spelar sina mittlen att ju varje person så att det är Karl Löchen visar. Blev inte så i så senast låna för oss inte luft ur ballonen nu och senast lötna. Ja, så utan Berlin har var spelat ganska mycket vi hoppas upp en vi följde spelare då. Men så att det är öliga kött hem vi väger stå Berlin. Så öliga så kom Lucas som en målare på slur ankon här och första inlägg från NSO som blev sänt in mot Kai Brostein. Här var batchen så stod av och frater och här står en NSO är klar det så som då vet eller Karl Löchen eller kvar där som bolletrej till någon halvfluktar men här var så Christian Johansson ute och fick Bjarka här som skott någon frallig skott och men också en fin Bjarking tror Christian Johansson tager så NSO och Tottenham Spark. Ska det han målare som knappt blev värn bara. Ja, det var fantastiskt väl skottat. Det var bättre som halvfluktar i bollen och att det var väl mött vi här Christian. Atne Fredriksberg, vi har någon spark, det kommer nog så lockt in mot Brostein någon att färast fram vid bägge Franton och Fortune här inne. Så ett nytt inlägg och här är Flyer ute att ta emot och Christian Johansson är totalt malplacerad vid Montelbalten och så halta att NSO gärna markerar att de får en fyra att en Kajar ska ha haft hand av bollen. Lars Müller leder inte vissa komma dömer inte i här stående. Här var en roll i Brostein och akkurat här. Neck Mats om och alltså så det var flyger som får totalt skriver av bollen. Ja, så till att Christian för han feildömer fullkomliga stövlarna och kommer satta skott. Bollen stöcker i vattnet och bollen kommer upp under armen av Kajar. Men här var Lars väl bättre att det bollen som söker handen och inte att handen som söker bollen. Nej, armen är på plats. Ja. Men tar driva an nu NSO. Tar Kaira an, tar alla på skåla in över Kai-Male och här kommer ännu ett Jan Ellingsgård smäcka till mot bollen och Mine att ha batchen kellar i Villageran. Det gör han ganska inte men det var olycksaligt när vi att här som för i nätet. Ja, han tar ut för sånt där. Ja, gör han inte men ja. Jag vet inte när centimeter. 2 centimeter lager så jag får upp i ryggen. Och hade ju varit en kandidat till Larsens mål i här som för. Och så är det han så kallt högra på inne. Ja. Fantastiskt skott här och Jan Ellingsgård en tar väldigt kända spelare som vi har nämnt flera för han spelar inte spalt så mycket för ju är. Att det kunde förstått chans när finns jag ta mål. Men invilt han inte 0-0 framvägs. Han har spelat i 23 och en halv minut till vid Löchen. Det ska vara en ansats så att det är fair för läkt åter till det ser ut till att vinna bollen att Atalia och bollen så har det öde trubbel att få spalt bollen upp utan många så sjön upp i bollen. Ja, tar på här att jag tar för svi fram. Ja, Potter för ensamallare. Man kan inte måla att spela bollen upp i synen. Som vi såg så gör rätt avtal. Ja, tack har nämligen väl Charona och Shingon det är en mer offensiva formation än för att Kai. Men i vi såg galöt det hade till att jag Kai spela. Ja, det nu slätter alltså pojkar att de Marcel och säger ja men hick här bara väl lagar in ja alltså så att kanske tar Herman Huxar hata Sörskos eller att det här lukar som champagnefotbollen eller vi inlägg någon och ta stortliga här. Det kunde kanske komma vi något sånt här lagarna som faktiskt är utanför. Det är att du Bjärsaloy Ester. Ja, till någon inte even till att det är mer spel framåt vattnet. Så småningom vi tar med offensiv lagar in i vattnet. Om det här ganska tidigt inte från varje part och så kanske att ankra spelare som så är lagt i fältet att så kanske inte bolla. Mamma Joe och mamma Taka. Ja, nämligen ja. NSO finns inkast här. Araka Brostein match i högra bord i Kai Halvene. Till väl för chatta med lötnet har sökt alltså här malen någon det är ju en förlösande effekt chatta man helt säkert. Kommer in inkastet. Kommer in i Brostein men här är ordlas nära som för temar hålla bollen någon Kajarna på sparska borster. Patchen ändrar helt att så som Rekva Hansen och NSO i malen kommer väl ut ur Brostein någon ersätter upp i mer NSO i halva. Det så finns ju väl lagarna chassar på plats efter. Karl Löchen vid bollen.
Räker fram emot Miringen här. Och så chatta efter här att alltså kajarna har tungt chatta med flida linjen igen så tar komma faktiskt nian av det. Ja, en så skidrar bara alla som tar va. Där ligger outjust till NSU i lötne. Här får det kanske möta kan Otto Fredriksberg som skott så Christian Johansson är ute och sager Torren. Här är mål. Här är mål. Torren fattlar till Bar. Ekmansson Hansen som lägger NSU åtta. 8-0 och det är pura uppe bara efter så senaste lötna. Har här var rätt så som mål och här kom det. Hoha. Ja, det är ju fullkomligt förtjänt oss nu som detta gång det värre och fyra och Oskar som kanske inte har en guldhjärt eller blått hjärt så hade jag för lösa det så nu kanske Kajer möter till att huxa bara runt offensiva parten och pröva spela vi och få det ut genom målet. För han prövar vart och har steg faktiskt rulla kompakter och gör monter och så nu är det något till affärer till en plan B och nu kan man väl säga att 8-0, 2-0, 3-0 alltså nu modar fram efter. Ja. Alltså och det kan vånande ösna Jewakon ja det är stort det har varit underhållande det är inte galjetoy men hade vi finche ju så senaste lötna har NSU haft flera utsökningar men detta kan ösna vånande Jewakon i motivation till att komma vi ösna och på alla vaknen. Ja, det såg jag det låter bit upp där så här var det säkert brött i spelet och så vi ska få komma i högra bord här så är det inte lika här bara. Och jag lägger lika och de bara nu åtta för kvart. Jag ska släppa handbromsen lite center och pröva spela bara alls för att ta mäkta det väl och ha god kvalitet lägga. Ja, nu har vi då tror jag en halvan minut att svära åter i Aron Halleik men man är inte halvlökren ösne för att vara brukter till att ta så om kanske några offensiva tillänkar av Kailin och här kunde vi så vana för underhållsvire men nu alltså 8-0 till NSU mot KI och ja ösne NSU av bollen i lötene är startar Ara Kamillinjerna släppa då nästan stävjan jag får så ösne ett fruspark här Clement Olsen som alla släppa stäv i bollen här var ösne NSU här som var blivit fälter och Tuchel fruspark till NSU en meter till så in i KI halvene i högra borre tar vi teacher stort att tror jag bägge parten här Karl Löchen vid bollen startar point vi Miringen NSU halvene så är sen långt fram till Polihanos släpper inte fram vi Kyle någon här tar en pilka bollen av och någon här som Karl Löchen så hon upp här sen den sändning fram mot öppna och Clement men här tycker Kyle mot Semir Hatsebolic och det vinner så till Isak Hever ösne vila karar vissar Semir efter Ara Kamillinjerna spelar så efter i varje parten till Jonas Flint efter till Semir och så efter till Ahmed Mujakic i mig vägen i Charkoi Räker fram till bollen någon här för Millinjen av bollen och så kommer en lång sändning fram emot NSU prossen någon här Anton Kajer tar emot det har bara NSU här som räcker ut ur mål någon här och sparkar bollen bort där Jonas sticker emot upp Eknar i halva och så sänder det bollen framåt för spel här för NSU så stävjar och ränna sända bara stäv i första sändning här är Ösni Allor Niklasen och färdig rota bort för KI så flera speltren Amion Butler här och flöjre om Boje Charlotte Hacker som fart hemma all dag och så är det Clement Olsen som ränner släppa stäv men Ösni Atle Danielsen hade där som kanske teker det kan och hash vi och främmer alltså fruspark emot NSU Clement Olsen här fruspark att jag Eknar i halva NSU när 20 meter efter Eknar halva till högre för Miringen en gång minuter efter av förra halvlek här står han alltså 8-0 och ta enasta målet som här till kom för Stottare löt och så han tar i Barder Ekmansson Hansen lägger NSU A8 lång sändning fram emot KI Malmö här är Christian Johansson trycker ut och hoppas nu i fanningen nu så jobbade jag att Michael Thomasen här alltså sent när KI lägger till upphittning här så att tar kunde säga sin offensiv ut tar som renna här man är inte onkel bröting för att komma i sommaren. Ja, det är allt det vi kunde räkna vi och
Jag har alltid att KR ska bara vara nöjda vid att det inte var åtta för en i öda mål. Jag hade en så gärna rådsfjärda för honom. Jag hade spalt månader bättre KR och jag hade också att rådsfjärda att det här var skift mellan två imiska lagskiparna. Och det hade ju också med KR rätt lik. Och då är det en så sitter öde tryckt och tungt och spelen om Bush här från kanske de första touch mot distrikt kanske blir jag efter fram. Men tar jag så mer in i distrikt nu. Kajan har faktiskt ångat att finna rutterna i Sundsvall. När vi var långt in i att Arne ett ta ut det börja vi så att börja och vi fyra och i varje chat NSO och ta ja här den köjen så undan och Lars Müller domar väljer att stäcka och i sommarlöt och klockan slår 5:40 så nu är halvlekor vid löchen här anchen till kvadrat och Line för så startar till halvleks vi stövande 8-0 till NSO och ja Washington så försöker pura uppenbart till släck här inte ut och det som du nämner här vi att ha shift formation och just nu lägga det vi var ju sen att i början att det som tar spalt vi fyra varje läkare vi chatten i här att sportet att ta och just men kvitt man tar det Jackson väl så inast och tar det ju fint men det är överraskelse moment som du var sen att ta sig ut att rycka. Jag hade att han lyser väl på vännerkänslor. Jag hade också köra kvar i dagarna och jag råkade mycket relevant li efter så i en spalt ta match här så i stämmerkampen. Och jag hade att som det stund här inte och jag var inte att det var en så li som man touchar rätt och till tädkische tar natur. Och Vallon Simon här i Ronavik så spelar allt och att spela bättre att spela om mot Hölle. Ja, och därför att förresten gör nu. Ja, och jag tycker att motivationen känns så i hon är öjliga stor. Tar grejer till att inte få trust i här så kom det inte håll inna kvar. Det säger att vinna där här i fall så är det två steg bonde, ja. Och då tycker jag att arbetshemmen känns så inte över men för att jag vet att vara ganska mer avgängad i allsparten. Så spåren går kvar kan lust tar väl att tackla så att han lägger på och om det tror att sätta alla spel mer och sen än vad det har gjort och det här är väl att det jag tror för nöjsna för onshalsvirje och i självondist någon här vi för ösnä att halta halvlek här alltså 8-0 till KI mot NSO i halvlek någon och hinondist någon här är ösnä normal kommer på 36 är 8-8-0 mot HP skala är 8-8-0 mot Soringon TPFC Sorøy och så är det distrikten med 0 väster och UF här framvis 0-0 och femte distrikten här i kväll han är med Ebbeström och Viking och han börjar alltså om ett kvarter klockan 19. Men här alltså i halvlek någon ösnä 8-0 till NSO mot KI Barur Hansen har skottet till enaste målet som här till komma och vi är klar efter vi 17 halvlek om man har löt men vi utvarsnar för att alltså att sätta till havnar att höra sin halvlek in till vidare klar vid 17 halvlek. Välkommen åter till Distan vid löchen här för att vara klarsta för under 17 halvlek och Distan mellan NSO och KI. Halvleksstavan alltså 8-0 till Heimalie NSO. Och det enaste målet som här till kommer hem det kommer när 5 minuter 4 halvlek och det var bara Jekansson Hansen som prickade i bollen i nätet efter att Adolf Fredriksberg för steg skottet. Christian Johansson och Kai Malmon och Bjärka men returen stack ut till Bar Hansen som så alltså sätter han i nätet till 8-0 en pura uppebaren Larsla som Ronaviskinkar och Knausar stått för i halvlek och så har vi haft av år här 4 halvlek i matchen att vi väntar och kanske att det får komma centrala Allops Chanton Brøydingon av Kylie och här kommer jag för en utskiftning av Kylie någon nu från början. Ja, vi såg att Usak för Avatlon och Johan Bjärsland är ju vinner sig. Ja. Och det är en offensiv inskjutning till KI och det är halvdjur som tar ett till och vi har bruk för det. Ja. Jag hoppas att det är öppnas upp för spelen till KI framåt på Avatlon. Det är inte varit naktande i förhållande. Outjust inte och så spårningen nöjsna till att vi tar ett år att NSO för nog helt chans att ta spelaren av när foten av spelaren nu alltså tar ligger inte tar bara lägga sig att välja en sån 8-0 till Larsla. Nej, jag hade inte så i här vår typnar till har du väl stretcher och tar röjliga Hawaii till att ta räddningar och Jarlsbacken och till något som ej känner så i det och det var inte halva fram vi. Ja, spelar ju på för en touch upp att det här så att man håller inte vi bollen någon tar ha inkast och i högra bordet misskar så eknar i halva.
Och nu NSOI alltså som spelar inne efter emot Höttlene och tar här till sig Egon Marsknell. Här fler spelar bäst. Så det är spännande att se där nu. Jag tror att för det här som ofta har skårat läggmål. Kommer öle väl ofta välja att vi håller på att välja. Och där ser man något spel som Takai spelar Saxford att spela via motor. Så gott. Ja, samma det kunde att i har spelar mot klockan till. Men om det är kvarstand man kan bygga upp i startstycket här. Det är ju skoj. Kajarn rönnar ett bit upp här i högra bordet. Bjärstalöv i bassen och sänder inläggen fyra på den vägen. Här är Stota borste fra. Först i Atla så ett nytt inlägg. In i målen och här Jaunar Kai Lonko. Här Jaunar Kai Lonko. Semir Hatsipolic är först då här så bollen och sätter han det till 8-8. Ja men så kött kom det att gerast. Ja, men så att vi tar spalt i ögonen. Det var gott här. Du så jag kreativ lägger till med vatten och till Jan Skrattal. Jag har bytt kraft nu högt och lite bort med fyra. Först och främst vi gör det till i halta Jakob Andreasen så sände han retur i det fältet att för och Semir kommer fram och mitten och på fältna och nu kan se att det kanske var det genialt att Michel att boja vid Skrattal. Ja, det är en kamp jag grande och i det stund vi nu. Det är ju kört från Hetche till Skorske vad man säger men ja. Men nu vill jag hoppas att han vänder åter till det att han blir för att vi väl känner stöv och emot till att se på in det för motor då. Låt oss nu vända vi får underhåll för alla pengarna här. Att de får nu 8-8. Semir Hatsipolic vi Jauna 4K och nu är det så som löper då hinner vägen. I vänstra bord Feraspattren. Kommer ett högt inlägg in mot Maldon här är Jonas Flint upp och Stota borster bollen ut till Hotnansparsk till NSOI. Förna svära kött efter Rona Skinkar och sen då alltså en långa sändning in mot Kai Maldon här så är Jason Skinkon Jonas Flint Rasmussen som står där bort ut. Hotnansparsk till NSOI i högra bordet. Kommer här Otto Fredriksberg vi Hotnansparsk någon på som färast Orlenar för Tamar allt och någon här strönar så sparska borster Kajarn först i Atla så stack han ut till Barja Jansson Hansen som center ett skott in mot Malmö här är Christian Johansson och Svigal här vi bast någon men här är Östen Kajar som ligger efter då och tror vi bollen ett fighter ut för att jag vet om hästen här i läkaren ska ha hjälp eller om han mäknar att komma av fötter att själva och som att det är Jakob Andreasen eller kvar det som ligger rätt bra här. Så tar vi närmast i samma vi tar i Jönköping vi sparkar fyra. Tar är ofta en fysisk kontakt och man helter och får det fyr. Men så att så gör det här är öliga ting till allspark. Men så jag första bara för even visst och åtta för till höger och så kom in där så att man det är öliga skarpt där ju nekvar fyr och det tycker ni och tar öliga donaligt till den in i sig in i Berg Clement och Palhammus. Här är alltid vant i affär. Ja, här är alltid vant i affär. Tittar så vi kanske för åt i vänster och bara höger så blir det kanske kroa ufra istället för in där. Så tar här var goda versioner och jag går kvalitet i allsparken. Det kanske mot till för andra av hinnon toppen. Det var Oliver Niklasen Chakai som la ett dra Johan men han är så komna fötter efter kommer vi på fra och spelar vi så till upp att nu manspark till KI vi sent nian Mivatlen här. Taka tar Blavo i möte så Atle Danielsen som rönnar sända en länka sändning diagonalt ner mot Bjärstalöv. Får alla Tamar där bollen Atle ut till Johannes. I högra bordet är starten näka in Johannes så i hållna Rex och sen drar fra in åter till Atle. Ut i Suyna här spelar då så är bollen Kajarner NSOI i stegen och så ser Lars Müller att här ska vara en frispark till NSOI. Har vi näka det kan nog rammer här inne nog Atle Danielsen som kommer till att framhäva frisparksalje men spelet till upp efter här. Per Langgaard räcker fram efter spelar så 8 efter i varje passen till Karl Löchen. Person till Jens. Spelar alltså vi tar emot Simon attast och i lötne NSOI. Och så Paul Johannes Vissar. Nej, Jan Ellensgaard och Chaka bollen färn ut till inkast. Till NSOI som man gör. Naga Miskajus AK i halven i vänstra bordet. Inkastar vi teacher fram emot Brottstönen. Här är flöjre om Boje här. Jonas Flint vet han som färre foten fisk 4 och har bollen ut till Hotnansparsk till NSOI. Hotnansparsk i vänstra soja. Karl Löchen lägger sig ut till Hotne att
att sända bollen in fyra. Atler Kajlakar kommer efter i egna brottsteg att välja emot det här. Öjliger stråche in i fälten någon här. Han säger 18 ständer utanför fältet. Bollen kommer högt in mot mål men han fegast ja nog att han för backlinjerna ändrar han är tätt men här är nog väl en Kai Felter eller bara någon väg in i bollen. Det var inte det för något nytt hotnarspark som ska tagas till. Karlöchen en affär vi hotnarsparket. Achter snurrar väl in mot mål någon här Christian Johansson uppe och boxar bollen bort så ett skott ta pressar i ryggen och en Kajlakara. En så gärna tar emot efter utanför Brastien Otto Fredriksberg så ett gott inlägg in mot mål någon här ankar uppe och stotar så det tar Christian Johansson för boxar borster. Bollen färas av hött till hött här. Så vi rota borster först i Atla vi här hört Raskam och så är det så att Dion split alltid som nog över Hilton och här och fast och färd alltså fruspark Arda Brastien match i högra bordet. Och så efter en kajare som ligger rätt bra in i Eknon brottsteg är nog väl en närtester efter. Och där Ahmed Mudrakic alltid tar liksom lite upp under Louis Anon för att han har mist ja nettopp. Saracen så ut. Så är han nästan klar rätt. Jag försöker att Michael han sitter lige så öliga i med stok från Disteltis. Så jag nu det spelar högra back till chanserna naturliga plats att spela. Så jag hörde spela fram med Vibalon för Samir Lazimir över öliga i sönder som ta centrala. Han ligger nu ganska mycket på topp samma vi på som ta hängande i alla baren. Men det ser väl att det här var lägga matar sätta li uppe på. Ja, ta på ju från brott i alla förgårdarna så variationer men spårningen är så om hur effektivt det är alltså. Ja, det är så där. Så kan man säga hur säger Adosa ute till positionen samma vi på. Ja, det är livs så spyrst. Alltså, vi tar så inte säga att du av någon än. Han var känd till uppbytting och Janne, men han sitter i hotten och stretcher ut i lötna. Och Reinhard att spela så här nian efter i högra bord här. NSOI, Otto Fredriksberg. Vi är så fälter här. Hörter Askam tacklar han. Arda Kamillinjerna i högra bordet. Och färre oss ett gott kors vid av enon. Och Otto teker sig till Bajni här. Kina Bajni ser det ut till. Spårningen är om han... Så är inte han ska ha hjälpt av ötlen men för släpper så kommer så fötter efter här Otto Fredriksberg. Och nu kommer vi se att vi markar i distren i mitten Ebestrheim och Wojcink börjar och här är Wojcink långt på 8. Filip Djordjevic har lagt Wojcink fram om 8-0 emot Ebestrheim. Han distren börjar så klockan 9. Spelet till upp efter här NSOI av Valtnon sända en ja, Per Langgaard som nog attlar en länka sändning fram emot Otto Fredriksberg men bollen färdast Jöknon Ångermannaland och att de backlinjerna ut till Malspark till KI. Har spelat i 90 minuter här i 17 halvlek vid Löchen och står alltså 8-8 nu. Det var 8-0 i halvlek någon NSOI var 8 men 17 halvlek var små än 2 minuter gammal. Jag tar Jauna i Semir Hatsibulic för KI. Malspark vid tiden igen av Mianvall. Här är NSOI som får Tamar Aldanon, Karl Löchen till Jan Ellingsgård, till Bar i vänstra sida, Arda Kamillinjerna. Här får bollen ut, inkast till KI. Där vi teacher atträtter till Ahmed i varje passion och så helt efter i målet till Christian Johansson. Så en sändning från honom ner mot Paul Kletskar. Här är NSOI som är klar att ta emot Jan Ellingsgård in mot vägen till Per. För Tobias visar i högra bordet. Efter till Per Langgaard. Så är det NSOI som var för att röjna att bygga upp och bygga efter rätta möjligheten. Kommer kanske här, Otto Fredriksberg, tunnel och Jöknen i mittenbeinen Olav Niklasen. Så ett inlägg in mot Malmö, men här är Clement Olsen och Stotter att räcka Hansson inläggen någon. Bollen och det är backlinjen till Malspark. Han fick lite detaljer här ute i synen till Otto Fredriksberg. Ja, för helga det han i Tannagare. Han är snilltor. Ja. Han kan färra bo i Bräl höger och vänster. Det är som alltid att se på Nelvi Jakobsson.
Men han sa just när Christian kom lite ut i fältet här så han jag var inte på att vara tillatla inlägg eller att vara tillatla spark på mål. Ja. Ja, det tar väg och ta ända just där mitt i mitten kan man säga. Shortland Näkar som fick färdra honom. Malsparsk över så sent point och där var det väl någon till inkast till NSOI. Nog shortly till Atla Christian Johansson i mål men i alla fall från inkast till NSOI till teacher att så i varje parten. Jens och Karl och Per så i mitten spelar alltså vi så här Trymans nu i varje parten och lösning NSOI. Så vill NSOI ha frispark Araka millinjerna och i högra bordet här. Jag kan ska när 50 meter efter Eknar i halva. Kajan har ganska säkert en möjlighet för att släppa ut skjuta alla upp här. Jag såg det Tobias och Per körde från där kvar ska ta ett frispark. Det kommer här Per Langard en diagonalsändning ner mot Brostein och Chakoi. Försrum här Barber Hansen. Jan Ellingsgård, sen utanför Brostein så Paul Johannes efter till Bar. Så kommer inlägget in mot målen. Här är bara Kaja, men här kör den kanske för Tamar alltid bollen men han släpper färrast fram vi och för ut till Malsparsk till KI. Och nu har vi HP Jauna i mot B36 här är 8-8 i mitten HP och B36 och i Guntadal Sebastian Pinkel har Jauna för HP. Här i Villöchen är 8-8 ösna i mitten NSOI och KI. Malsparsk till KI. Christian Johansson och efter dessa affär han har för att uppsläga. Ja, det är bara inte gott nog från mamman jag sparkar bollen ut av vattnet. Point ut till inkast till NSOI. Bollen färdast av hött till hött här. Så där Bjärstallu som färdar ner av vattnet att spela. Efter till Christian Johansson så en långsändning ner mot Mion vattnet. Här tackar Kajar ner mot Atle Danielsen till Dion. Utav vunchen till Jonas. Han rönner sätta färra fram till vattnet här Bjärstallu släpper fram emot Broster matchen nu släpper fram vi och varje spelare här och så är flatten lägger ner mot mål och när Charlie Näkars för Tamar alltid bollen så är skott. För himmel högt upp på mata skottet. Det var Allar Niklasen som smäckade till här men annars väl spalt här och bara till man nu finns ju Bjärstallu in här ta vara syns ner kreativiteten som det är ett lust. Ja, det satsar vi det han före bollen faktiskt i en halv och så han ligger att lära att vara rätt kontroll och komma fram i lägen och lägga perfekt inlägg så långt det här markerar sig rätt väl i det offensiva passet. Malsparsk till NSOI till teacher fram av Mianvall. Här tar Kajar i möte. Jakob Andreasen center på Kletskaras där. Här är Semir Vissar. Semir har bollen för bollen ut på bordet till Johannes. Startar Nagamiskoje så NSOI halva nu i högre så har Atle Danielsen vi och så åter till Semir. Släpper inte fram vi Karl Löchen som väger fyra här. Tar bara hotna töken halt ut och vi så i linjerna. Stanta är inte just det här och något som har pressat från annan och tända vi bollen för det så i linjerna inkast och till KS Moyer. Det är Miskojes NSOI halvene ute i högra bordet. Det ligger till Dion Split att ta till inkastet. Vi har spalt i en knappan timme här i Villöchen, alltså 8-8 mellan NSOI och KI. Så är det vant i affär här till NSOI är någon KI när den applåderar sig in mot Brostein någon. Släpper sig ordentligt till skottstöva. Fast ändå så det blev kanske inte så vant mycket som det kom till värde. Här var annars en Dion Split som så ut att kunna få plats till att skjuta men det kom bara att det skott kom. Det ser ut som han glöjer akkurat ut. Han ska ta några stöv och till att sparka. Hade gått vara en öla gåstöva som man kunde finna hjälp i men han fick köra ett skott av. Ja, runt alltså första kvarter här i 17 halvlek och så tror jag att det här offensiva elementet av KI till kommer väl Moira vi nu efter att Jonas Bjärstallu kom in i halvlek någon. Men NSOI har ösnelig fram vid innan kaféer kanske inte tar helt stora målmöjligheter men trust det är där i löten. Bollen färd ut och till inkast. KI öjer till inkastet. Det är när 20 meter efter Eknar i halva och i högra bordet. Vi kommer väl vänta till att så dysten
blir fram så vart inte känner så gärna vara så eller väl nöjd vi har spelat ut till Macau. Det tar vi Slasko så vill det sig Amon med dig framvis. Och då spelar hemma vet du så är vant vid att det kommer att spänna alls på. Så är sporting om att få Urchukbur tog i att det kommer kanske målagar till Pau jag kontra något sånt där. Och nu pratar vi då att det är 2-8 till B36 mot HP i Bondadale. Philip Lund har lagt B36 8-2-8 alltså till B36. Och här framme är 8-8 mellan NSU och KI. Balsen feras då NSU i halvån. Karl Löchen har han hållit att i varje passion. Har Per Langgaard visar nu i högre så ju här. För balsen nu. Rekurs inte fram emot Myvallen vänder sig då. Så en lång sändning fram emot Clement Olsen men här är Ösner Christian Johansson som kommer ut och KI malen och Kartamar all det här sport. Sen de spelar till Bjärstalöj. Att romsa till Jonas och helt att mål till Christian. Så ett längt utspark Christian Johansson. Här är Roberta NSU att ta emot Karl Löchen till Jan Ellingsgaard efter till Karl. Vi är också äldre här av Paul Kletskar. Spelar en lutat så in till Jan Ellingsgaard. Och här kommer Bjärstalöj och simpelthen pilka bollen av honom. Och Röna släpper stäv i honom och här är så helt i honom så att... Ja, det var nog ett gott kors kostar hatta Jan Ellingsgaard. Han ölar väl just av Johannes. Han snöjer bara in fyran och hinner ju prysöven. Han kan lätta han färra men så blir det ganska färdigt stöva. Det är ganska det man kallar ett professional fruspark. Ja, men han färsar han en attacka en för dem. Fruspark till KI. NSU i halven nu i högra bordet. Det kommer här och också lockt inlägg här Bar Hansen som stod där utfra till ett nytt inkast. Hesa för Araka Brottstar match av NSU i halven nu i högra så inkast till KI. Vi teacher in till Semir utfra till Dion. Så kommer inlägget så kommer flat in mot målen här där att göra Scholma alltid är. Ja, här var öga när vi. Ja, det var fantastiskt inlägg Chadian ur högra bordet. Och Pottelok så han klarar väl att söka till stövlar som kommer fyra och ränner vi främstång och färsar fota men och hinner ända någon där Tobias Wittsolsen som Roma kommer i skottstöv och nu här. Släpper så inte ordentligt framåt och Kajarne får råda borster men här kunde ta samma vid Malmö då Paul Johannes som kommer att pricka bollen ska ju vara VM men som räcker väl så till bättre för NSU i Arvachen och i Malmö. Och nu alltså inkast till KI. Naga miskar så äknar i Holbo i vänstra bordet. Tar vi teacher framåt och Jakob Andreasen som inte vart hemma alla bara som för det har varit till nytt inkast så för den så som man gör. Och när 15 meter in i KI Holbene i högra sida Tobias sänder han fram emot Paul Johannes men här tar KI här ner emot det. Så det Bjärstalöj. Röna släpper stäv mot Mirinch någon här kommer Paul Johannes och pickar bollen av honom. Spelar samman vid Jan Ellingsgaard att Romse till Karl Löchen och så först rom till Per Langgaard och hur Tobias och Barer Ösny här så missar där bollen Kajarne för stäv in någon. Jakob Andreasen och Paul Kletskar spelar väl så i mitten i vänstra bord här till KI. Paul stäcker Leita så efter Semir in i Myvallen men här kommer Karl Löchen och Ösny på sig fram för stämmer alla bollen KI var utran. Jonas Flint räcker inte fram så till Jakob. Efter till Jonas startar Nagamiska i så NSU i halven och hållt i vänstra bord så spelar där in mot minen till Hurt Askam. Här Ösny Ahmed mot Drakic vissar och så ut i högra bord till Dion. Här kommer så ett inlägg in mot Malmö här vi slutar borster i första Atlova och så Paul Johannes och Bjärstalöj i luftduell om bollen här. Kajarne vinner han så. Paul Kletskar som rönner släpper till skott. Centran in mot Malmö men här är Ösnien NSU är nere och färd rota borster och så är det Semir Ösne här flyger om båge men vad inte man dömer för fruspark här eller man vill ringstatter eller vad det är. Ja, den har för fruspark för hans tackling att Semir. Men vi ska Kajarne kommer det väl näck bättre ut så att och har tora lagt mer fyra i allspark och är det vidla mynt att det skulle lugga väl som NSU i lötna. Ja, han var spalt i går 20 minuter i 17 halvlek och stan alltså 8-8 mellan NSU och KI och ja, det är som du säger det är Mariant bort i mellan linjen nu här i 17 halvlek ända väg 4 halvlek här NSU i stora mån var spelstyrande.
Baltren ferast efter AK i halvene, ändar efter Christian Johansen i Malenon. Letter han så frasar och sänder en långa sändning niana NSO i halvene. Här luncher Paul Kletskar, men här kör han näkar till honom att ta emot det. Per Langgaard i stegen, prickar han efter till Simon Rekva och i NSO i Malenon. Och efter till Per. Så en sändning fram mot K i halvene. Här kommer Flint ut och stödar ballen nian efter. Här Löchen tycker emot det och i Mirrinch någon här. Sen han en diagonala sändning nian mot Atna Fredriksberg. Och han nästan syndan i späckkanten. Han räcker sig efter någon Atna ballen för ut och tar inkast till K i Araka Brostermarsch i högra bord och Eknar Holvo. Jag kunde annars vara en fräck sändning att sänt nian mot Atna. Ja, vi såg att den så i hemma tar här ett låt ur Richards. Det så Sindra Vivinden så men det tar ballen som akkurat inte var fotmål. Han heter han kom öliga stöv vid sen hittade han bara. Ja, här var slopp på John så här. Ja, det var prova Carlos sen där. Så där Kajarner i stegen och lower Niklasen startar i vänstra bordet. Sen in mot minen till Atla och så åter till Jonas och åter så in till Olav. Det är Ösny Jakob Andreasen vid sig. Tar bara sjunna mitten fram efter vattnon. Jakob Andreasen prickar han så fram efter Atla så här att nocka sända Olav Niklasen nästa. Här kommer NSO här ner i mitten. Karl Löchen. Tvärs till Ellingsgård som var vara stort till landa bollen men för akkurat sent han nästa och gör det fram emot Clement Olsen. Han är ju känt för frispark Clement ger det här vid Jonas. Han underreder den. Ja, han ränner sig nämligen under Jonas Flint och Jonas är i ögonen att han ska frispark. Att han får det alla så. Ja, där fick han så inte och nu är det så i stället frispark till NSO till Betuel Hansen som ligger efter en luftduell här av Mivatlenon och för så ett frispark kan sätta bättre issue till att han var finche skeja. Men för så frispark Betuel. Så det som kanske kunde vara K i frispark tablar nu till ett NSO i frispark. Och när står vi här det ligger kanske till ett inlägg från Atna och testa utlevera teater kanske Atla här är falskt saunast lite inte framför Brostermarsch K i halvene och Atna Fredriksberg och center till högre för Mirringen center ett inlägg fram ändar helt in i mot mål någon Christian Johansen kanske center så att det vet väl är bra Atna. Det är det bästa vi då så. Christian Johansen på vattnet så ut att Ivaste Sinter kan ska göra igen ända så vi att sparkan längt ner NSO i halvorna. Här det går Per emot det. Här röstar på Johannes och Karl Löchen vissar ut så in till Jan efter mig var in till Jens. Ut till Jan Ellingsgård. Och åter till Jens. Så till Per. Så Joyce nu att ta igen så gärna spela så inom mitten att ju varje passning men så lite Kajarner och Ösny Hackre och Röna Trustador. Så där Karl Löchen som ränner släppa stäv någon ut i högre så till Atna. Räcker fram mot Brottstein någon så kommer flatt inlägg in mot Malmö här så sparkar Borster först i Atla var här Ösny så gör som ränner ta emot det. Kajarner får så råda Borster. Jakob Andreasen fram till Paul Kletskar som är rätt Eknar Holvi och tar emot det. Här Ösny Olav Niklasen visar vänster så släpper så fram vid milen in i här Olav. Räcker fram emot oj och så en glöjande tackling här från Per Langgaard. Att det var simpelt en vad inte man kan kalla det en nejbremsa så han kommer vid fotlare för in och fettler Ola Niklasen för oss en gott kors och frispark till KI. Ja, det kanske för måste av nej så att satsa så där i aktuellen ja men han ständer ju och tar emot det han kan ju bara ta perna av dribbling. Och Ösny heter var inte helt alltså heter näka miska så en så i halvan och helt ut i vänstra bord heter inte alltså det var inte blivit helt farligt den. Nej, jag bara hade mycket folk att ta för bollen så att det kan bli faktiskt en god stövar. Vi ska få. Ja. Upplagter målet för någon inlägg i Atlan för runt KI här men det kommer alltså en liten stäckor och ut att Oliver Niklasen som alltså blev fälter här han ska lucka ha jobb in i Abatnon. Det mån till finalen så jag kvar en trust den så är neck bättre. Och sen i uppspel igen så från varje part där och fram efter tar få neck min toja bort och skulle tacka kanske skjuta out. Så är han komna fötter efter Oliver Niklasen. Det är alltså 20 minuter efter att spela här och 8-8 mellan NSO och KI. Frispark till KI här i högra bordet. Några missköjes av vänster så gör sig KI. Några missköjes av NSO i halvene. Inlägget kommer här från Bjärstalöj. Här vill sparska Borster i första Atla och batten för utlatt nytt
Och nu kan Kai Mola hesa för inkast. Framvis misskajs NSO i halvene. Och hinnon dess någon kon vi fortälja att Vikingur är 8-8-0 mot Ebestreme. På 6-3 för 8-2 mot HP. 0 Väster är framför 2-8 mot UF och så skala 8-2-0 mot TPFC Sorøy. Baltrum färs halt in mot Malmö här tror NSO så vill det skott smäckas där mot Malmö men som räck för Hansen är som katter ner och för Bjarka 4. Sätta länka sändning fram halt mot Clement Olsen så släpper fram vi Atlar och Kai varje nu smäckas så till mot Malmö var ensam att efter vi Christian Johansson och Kai Malmö. Christian kommer så ut och blockerar 4. Hade var simpelt ett upplägg halt att ur Malmö från som räck för Hansen ett längt utspark som släpper färast Atlan vägen ner och Kai brottstagen och här var bara Clement Olsen att ta emot men så själva avvecklingen av skotten här var Christian Johansson så kommer väl ut och fick Bjarka 4 men får möjligheter på väger akkurat i Hässelöte. Så jag vet inte att det är kvar så kommer Johan Spärtan där stannar en öliga var stöv och man får ofta säga att det så bara kommer ut ur när kommer in för ur vinst så ju. Så jag ser att han som så ju här som mamma kör för att mamma ska slita sig på första målet. Och han vill att sätta fast mitt då. Men som regel gör öliga sätta och sätter väl igång och så är det över att här är så möjliga så kläm och ofta så framåt någonting. Ja, det må man säga och är väl alltså väl ser och någon han skundar sig att smäcka bollen igen och bollen släpper så att stöcka i allt han tar Luka Chimmer i hjörna och så upp hom Kai vargarna så på Flint och Ahmed och för annars vägar. Men välkommen ut av Christian. Just Christian Johansson ut och Bjarkar här och så kom en liten stäcker i spel här till att Tiran Kai som ligger i midrange och tar sig till vet inte till foten eller och som finns en snott. Så kom en liten stäcker i nu. Det är nog Semir Hadzibulic som nu för haltande av att han finns ju hjälp in av att så att han ska lucka ut om att komma för sig och så släpper han kanske att spela efter om man är för tog. Sejan minuter efter av vanliga löktojen här vid Löchen. Står han alltså framvägs 8-8 mellan NSOI och KOI. Låt till tannarskast alltså vinter nu. Här är fitt av vinter. Och ösne regn men det ser ut att det var spel någon lugga väl här. Spelet till upp att det nu på som färast att i NSOI vägarna. Spelar vi 4 i chatten nu i lötna. Här. Så en lång sändning framåt det var något inlägg in mot Brostad här var så stod bortstur först i Atlovic har Kajaron. Så det tack för Hamar allt bollen om i vart någon här var NSOI. Karl och Tobias åter till Per och Jens i vägarna. Och så en diagonalsändning fram i högra bord mot Otna Fredriksberg men sen det var långt för att ta back in till Malspark till KOI. Malspark till KOI. Christian Johansson. Kommer ut någon biljon i lötnet här vi spelar någon intensitet någon i distan akkurat nu kanske dela det center att han där stretchen här Semir Hadzibulic la och nu han så förresten ösnen kommit in efter. Nu kommer det så röna sätta färra en så jag finns inkast och i högra så gör näka in i AK i halvene Tobias alltså väger passen till Per. Man vet känna tror jag för Christian sparkar bollen så att säga alltså ut av vattnet. Ja, Malspark som simpelt för bort ut till inkast ja. Det är en trillvande så ja. Ja, det är inte nog väl avgrätt för hans så ju till han med kommer kritisera för utan att vara det ser för dig. Ja. Men vi så jag känner så vi tar mål kanske till att satsa offensivt. Där har var på Peter Knudsen och Jan Benjamin sitter in. Så det är två offensiva kort som kunde skapa några chanser och så spåren kvart i han ger om att för så i vad spelar vi 3 minuter vägen istället för 4. Så Michelin carry mitten den så i vägen på Sletskar kommer stanna ensam att vi bollen och han smäcker bollen i nätet framvis som en räck för Hansen och så knappt 2-1 till KOI. Vad hände här? Att det var
en misskiljing av de fulaste i mittlen NSU-leikarna. En atterledging som nok skulle enda til en NSU-are som så ender til på Kletskar i stegen. Han kommer framvis som en rekva. Kommer att standa ensamadler i brottstegnen. Her standa godt nok veiløkere fire, men han gjør seg til tøyene som skal til for å plassere han. Så det er sånn nettopp. Ja, men det är fantastiskt att här alltså alla vi det röstar glädje mot Janne för att nu så lätta chanser men så kommer det så bara Lian här kan på han är per av här som bollen är av. Och spelarna mata så ska så med rätt täcka väl ska han få ut mål och här är klar mot Akka för bollen och han är uisa kallt han kör från vin och lägger hade skottet på högra boys med han sa med bättre boyna. Ja, han gör så nämligen att tatuina som ska till för. Ja, nämligen. Teknar skott fint och pur uisa kallt så lägger bollen i målet. Då är det väl just av bollen. Och nu går det att spela heter så i månaden. Ja, här är allt vänt i hållen nu alltså 2-1 eller 8-2 kan man säga rätt om. KU alltså 8 nu. Hot Kletskar har lagt gesterna av 8. Så är blåbär röker och allt möjligt. KV i Halsfjälten, hon kom fyra sig nu. Men det är alltså ett lite kvarter efter att spela över sneddysten och så är spurningen om NSU för att kunna svära efter och på det här. Tror jag att här är ja, men totalt vänt i hållen nu. Ja, nu så jag hjälper inte mer självklart att klara svillin att komma in av vatten och ta kontakt på att Michael Rapperster få sina rutinerna inna Leo nu. Kunna köra där hem. Ja, jag kan för ja. Jag kan ofta några som kan värva där bollen och skapa rövalinon. Han utskiftningen, ja men hon kommer bara inte här och det är Jakob Biskopstö Andreasen som ska ut av Kajlinon. Han ser bara skjuta vidare out igen. Jag vet inte, han färger sig ut mot Söjlinjerna så att ja det hände det att Jakob Andreasen är i hotnatöck om vi Otna Fredriksberg tar på stanta och lyckas som checkast om ett först och i medan halvan är loftet som visar att Jakob Andreasen alltså ska ha vatten och tror för han det 20 för nu så att nu för den här utskiftningen att komma Jakob Andreasen ut och in alltså Jaltrum Ester och så är det här som då är nämnt att NSU tar av inte fram sina första utskiftningen än hur inte hänt att tar av inte skift ut tar här var bäge Jan Benjaminsen och Erik Auerman av bunchen Peter Knudsen alltså vi två orange landslagsflaggare så och till han vägen man ska färra nu hvis man är Anders Gerber alltså nu alltså han är tal mot rätt ja han kan ta väl vi att spela uppspel i tiden av världen så upplagt att ta in i världen ut och sätta kanske offensiva lägen. Och Jan när och Jakob det sen där för att kan tiga sig att han bindrar till att i varje han fick guldkort i dysten va? Ja. Och han är väl agängad i spelstil och han är inte bench i 4-4 dueller så kanske vi inte också så att han kanske bli för agängad så han kan få nästa guldkort. Till ett lagband som han inte så. Men han är ju kvalitet att sätta in alltså vi ser ju jag Melter Chibina vet och till en gammal rev som man säger. Han är ju pröva att sindra kvar ju. Kan man säga att det är förresten ösen spalt här i Ronavik vid NSU Jaltrum Ester som nu alltså kom in och Kajli. NSU av allt någon i lötne. Här var han attri och i varje parsen Tobias Vittus Olsen till Per Langkart och nu till det nu man har Lucas som kurator för att få det långt fram efter att någon tar skulle finna en mata att svära efter på nu är alltså 18-4 nu NSU. Sända bollen igen och vinster så till Bar Hansen. Här är Jan Ellingsgård visar efter till Bar Araka är några miska i Sakai halvan nu vänstra bordet. Spelar Natromse till Jens och Karl och tar i vägen. Så ut att så gärna här till till Bar som tycker emot Araka Prostermarsch så ett inlägg in mot Kai Malnon här vill Baltins Pascal Borscher i första Atlava Semir Hatzbulic för så att det någon här vill Jaltrum Eltervisar som räcker oss där i vinstra så centra så fram efter Atlara nog till på Kletskar som inte ordentligt för hamar allt på någon så rönnar det att intervinna efter att den så kommer an men han ändå så att Jonas Flint och i varje person som så sänder igenom att Bjärstal och Emirinch någon till Semir släpper fram vid det första än så gör någon så kommer Jan Ellingsgård i mitten. Ja, det var väldigt så Semir. Först jag nöjt att den är så bra på att göra den line Ja, satsar på det. Ja. Så skulle det vara ich bin schnell. Nervon och just nu det stämmer. Nej.
så rönt det att det liksom bygga upp framför Kai Brottsteinen så med spalt så är vi bollen här. Hörde Askambi och någon Amiva till någon Chakai. Atlar han nog i högra bord till Bjärstal och i bollen för och längt ut till inkast till NSOI. Arja Kamilina i vänstra bordet. NSOI har nu 9,5 minut till att jauna. Tar alltså skulle få sti i hästen distnon. Tobias vid baltnon över 8 vissar i högra bordet. Röjna så att finna Paul Johannes. Balten ända att i varje person så är det Paul Johannes som författar honom i baltnon. Att i varje till Karl. Erstattar i Myringsnon. Och nu så gör det att spelet ligger och fyllneck av K i halvene akkurat nu. Och det är ganska en minut av tog som vi får så nu kommande lötna. Ett inlägg som vi attlar fram emot K i malen. Här kör den näkars för Tamaralda balten utfra att det. Här är Otto Fredriksberg, vi har en inlägg, fläkt inlägg, halt in mot malen och färas fram vid hantar och stång ut till Malsberg. Vad står det inlägg att skåt eller kan det vara? Ja, det var fantastiskt spark in Jona. Han ser Christian efter hösten kanske ögon att vara med för det ute och prövar på att chippa ner vid låga hörnet. Och efter här på vi tossar kanske om en 34 cm kan man låta för. Ja, så satt han i netten. Han sa alltså fram vid hantar och stång och så är det en utskiftning som blir framt av NSOI-linon. Mine till Barber Hansen som för ut och nu är det Peter Knudsen eller till Jan Benjaminsen orsaka. Ja, Jan Benjaminsen en onkel Elnaryker offensiv likare som kommer in av NSOI här. Tar Reina NSOI att sända Clement Olsen och ställa fram emot Brosten här Ahmed Mutrakers och Roda Porsche först i att så där Benjaminsen som färd ju någon. När vi ska söka i halvene utfra till Karl ut i vänstra bord till Jan Ellingsgård. J. Tunnel. Ja, nekva tunneller där. Och så är fräckt inlägg in mot K i malen. Men här kör den här attack emot så bara ska prepareras Atlanvägen att från backlinjerna till Malsberg till K. Så gör det att K är en öla väl manna in i världen. För första så har det starka mans i Miaxne. Och så färdar ofta att vi hörde att säga så tar sant att var trutcher 4 man så ta motor och här var så gör det ofta bara att förlägga ju Paul Johannes och Clement. Så här var Soringar minka om månen av skala. Här är alltså 2-0 till skala. Nu är alltså 2-8 Bo Eilsson över minka om månen för Soringar. Här vi löser alltså 2-8 till KU emot NSOI. Balchen färast Amion Vettle. Haltet ju högrosuje var det på Kletskar som atletar stävjen någon för så ett fruspark i stegen. Arjaka milinjerna halt ut i högrosuje. Det så en möjlighet att Klaxskinkon att flytta spel nian mot NSOI mal någon annan skevet att sända till lötna så igen Kai Mali alltså är kanske fyra sig framför Kai Brostein. Med frusparsen nian mot Brostein någon NSOI ut så in till Bjärstaloi. Hever Jan Ellingsgård i räsa släpper till backlinjerna. Så är flatt inlägg men här är så sparska bort först i Atlova. Så rönnar där släppa stävion. Paul Johannes Justinsen. För shorta Tamaralda Baltnon Kajarne vinnan och i Myrinch någon sen han var otroligt returen i Kajarne på. Vi såg det så i fyra all upp och här rennar faktiskt 8 Kajar hem och för eller så är det på trutjalagar vi all upp. Tar bergast som överraskar och för att välja sig här i Lörslena nu. Och hinvägen alltså självande söka NSOI det här. Det tar löjta efter utjannande mal nu. Nu kom så att en stäckeröj här vid fram till ett frusparsk mot KI. Man är 5 meter in i KI halvene. Till vänster för Myringen här. Jonas Flint Rasmussen. Genar sändning fram emot NSOI Brostein. Här är Pottkletskar. Första rabatt någon först utan långt fram. Tackar då så emot i NSOI. Sänder han framåt emot midlinjerna. Kajarne tackar emot Flint. Lång sändning. Leiter efter Pottkletskar. Han startar Arka Brostein marschen. NSOI håller nu vänstra bordet. Över Jalkum Elstervis här. Jalkum per bollen. Rönnar släpper till backlinjerna. Så har vi en inlägg in mot Kajman och NSOI Malnon. Här vill sluta bort för först i Atlova. Och så att Danielsen genom nyttjärsändning in mot Malnon. Semir Hatzibulic. Fett däkter bara framför Brostein marschen. Men Lars Muller vill inte vissa komma. Lovar NSOI att släppa emot alla upp i stegen. Och här vill jag ta så stäcka Amion Vettle.
Ja, det här var en sån center en fegel av desperation Akaili någon tar skuld Lucas som har chetnar på plats efter fria vägar emot China så här alltså frispark till henne så Araka Midringen Lutsengen i Akai halven kan stanna 3 meter in i Akai halven till vänster för Midringen Karl Löchen inlägg in i Kai Brostajen här vill stöta ut från först jag då så till Fredriksberg för return här Brestran och Akai väger lägga Tobias och Nutchen inlägg och Button och där backlinjerna akkurat och längt att inlägget från Tobias Vittus Olsen. Malspark till KI. Malspark till KI. Här är då 4 minuter efter av vanliga like-tøyene vid Løtjen. Støvan alltså 2-1 till KI mot NSOI. Och NSOI främmer nu sina utskifting. Betuel Hansen för ut och in kommer Peter Knudsen som kommer. Ja. Peter Knudsen in av NSOI Leo. Så är klart Christian Johansson att attacka det här Malsparske. 3,5 minuter efter av vanliga like-tøyene. Här likar Harst av vid Løtjen i Løtene. Bäge A och utanför vattlen men du tror att trommarna och nu är det givet att helga hur som ekvar vis ner Malsparken och Christian Johansson är ända ute till inkast ta gör det efter nu inkast lämnar så i till teacher efter varje pasten Per Lankard och Jens Johansson så i mitten ut av vänstra bort till Jan Ellingsgård så en lång sändning framåt Jan Benjamin Sen som släpper tillbaka in i den här som Kajar ner och kör vatten och det out till Hotnarspark till NSOI. Agillt över tja NSOI för att få ett här utjämnande mål som tar så brännande intresse här. Atler Kajlakar kommer efter i Ekman Brostöj att välja 4. Hotnarspark i vänstra bordet, Karl Lötjen för att täcka till. Balsen kommer högt och väl in mot målen här vill sluta borsor i första atlet så en Torer som ändrar NSOI foten här. Adne Fredriksberg med en fläton skott in mot målen Flint sparkar så bollen ut till inkast till NSOI. Miska i Sakai halvene i högra bordet Adne Fredriksberg till Röjar vid inkastet. Teker och tvåte bollen efter i varje parsten till Jens, efter till Adne, efter om till Tobias, efter till Jens Johansson och så över om till Per Lankard. Rönnadar flyttar spel i vänstra bord NSOI, Jan Ellingsgård. Så vi reach fram emot Brottsteinen här. Kommer Kajarna så i mitten. Sända bara bollen ner när NSOI halvorna här i rangen att ta emot bollen släpper flera så där så i linjen till inkast till NSOI. Kajar ner lite alltså vi för mesta nästan att likar on att jag äknar halve och välja 4. Halvannan minuter efter av vanliga like-tøyene. Her kommer en sending fram emot Kai Brostein. Vi sparskar borster. Jonas Flint till Semir. Så tycker Tobias emot China Sui. Efter till Karl Lötjen. Så det vinstra Sui till Jan Ellingsgård. Startar han här 25 meter in i Kai halven i vänstra bordet. Finner... ja, jag vet inte om att det är upp ner till att det är som tycker emot det. Så får det Per Lankard vid Ösne. Han är startat när Kamiska i Sakai halven ut i högra Sui till Tobias. Arka Brostein marsch. Röjna släpper tillbaka till den här. För kanske kommer vi en inlägg till Tobias. Kommer flatt ut från point utanför Brostein här Karl Lötjen så vi en inlägg in mot Jan Ellingsgård här Ungen som ordentligt släpper till skottstöv och här Kajarna får sparska borster fram emot Midringen och här tackar NSOI gärna emot till simpelt NSOI som sände bollarna in emot Kaj och Malnon och så Röjna tar och Roda borster som flest och här kommer utjämnande målet! Det är 2-2 och jag vill ha säga för Annar Clement Olsen som är högst nu. Ja, det var klart det. Ett frallukt inlägg som är sent in mot Kaj-Malnon och det manglar bara att Clement Olsen står här. Han står på där rätt vid stoda i bollen i nätet. Framöver väl spalt China Sui. Och nu är lite under Kajarna. Ja, det här är Clement Olsen. Han då helt fantastiskt väl att ta placeringar in i fältet och vinna. Och så stannar för Leis faktiskt i ryggen till Jonas och Jonas är stor med vår man lyckas så för att hemma så mycket väl att han får stodarna på den bollen. Öyla väl just att Clement och öyla gott och skarpt inlägg från Jan var det. Outjust. Domaren har lagt 4 minuter att träd. Vanliga like-tøyen är färdig med Løtjen. Här är 2-2 mellan NSOI och KI.
Clement Adrian Olsen hever alltså Sucha Runavishinkon i öllum för en annan stig för fyrst. Nu får det Sucha kvart för att hända hisa här i restande 4 minuter som domaren hever lagt att säga. Kajar nu Kaja Noah. Hört Raskam ut i högra bord. Här är Janus Bjärstal och Rönne släpper och skott smäcka till mot nät någon men här. Ja, vi kanske inte så nära lukar väl för fram vi och där backlinjen till Malmsparsk till NSOI. Ja, men det var väl sett upp och all upp i höger syd och vi såg att Höj Kajan lyckas så släppa bremsen i färg och allt så här var det kvaliteten till att spela och allt så på rättliga väl. Och det har vi kärlek döm på er där. Men så var det tar vi kommit den liga så kan det föra gå in på allt manglar kanske nu för in i givetöjda. Ja, och ta blue då knappt snowblit men snowsplit try Kajan men om vi skulle huxa Atlantisten i jucken ja men så är det inte annan uppe på det att NSO i att för en par stig. Nej, det är samtidigt där ut. Och mot till det som man lagt för dagen och i mån till att man sökt offensiva spelet så alltid att det är fullt förtjänt för Janne. Ja, men här är det än. NSOI är rapast någon tar här för så vidare som möjliga för att få Siersmal. Det här som har ett längt inlägg in mot Kajmal någon Christian Johansson som så ut och hela bollen i Fönningen någon. En sändning som en gång för var Atla Clement Olsen. Men very long och här kommer alltså Christian Johansson ut. Christian Johansson gör så att han tvåiter bollen ut till att han helt att Semir Hatsibulic kanske ligger och tar sig till läge. Och att han nog att stäcka spel någon i så mata men Semir så utlava finns ja han indikerade att att han har trubbelagar. Och nu blir så skiftar vi ut och in i hans ställe kommer ju Alberto ja. Som kommer in och Kyle nu och alltså inkast till NSOI Araka Brottsliga matcher tog Christian Johansson simpelt tvåtte bollen ut men det ser inte ut till att NSOI är Atlas är Jeva Kajan och bollen efter det är helt rätt att veta det så vi valde ju för fotboll så det skulle undra mig förstås ja nu får det så det är annars en gåstova att de när ett inkast i Hässelöte nu kunde jag lucka chatta att HP Östny har jauna i mot på 36 vi har 2-2 i kontadel akkurat Lucas mer. Det är inte vanligt att så jobba. Nej, akkurat här. Det var inte fair play för NSOI. Nej, tar Jerry nämligen att tar spela shoulder. Tar Jerry var inte Kajar någon bollen efter. Jag hade inte att kläder och så. Jag hade inte att en och ting så vi ska ta till åt. Nej, det kan man så här vad sina meningar om tar välja att för att shoulder var vad bollen och nu öppnar det så ösnigt att Hotmanspark. Men så vi fick ett nytt inkast och så är det att lova ett Hotmanspark i vänster så ju. Det är alltså vi är sista utkast tror Runavishinkon Karl Löchen vi nej tar vi switch Karl Löchen tar vi stegen ja Otto Fredriksberg som förut attacka detta här Hotmanspark. Så för att nog att snurra ut från så kommer man rännande in i mot målen. Vi stänt in i mot Brasta nu men här är stort ut från åter. Det är nog en NSOI som stod han ut och där backlinjen till Malmspark till KI. Nu för avera tojen för här kan inte vara näkt toj efter tar 4 minuter som Lars Muller lejer att tar Monevera Farner nu. Malmspark till KI här i Efstelöto. I love mig Eva så här man får hämta sån ek Moira och i här sån jag måste få det då till han sparkar. Ja. Här kommer Malmspark från Christian Johansson. Ja, spelar lever en löte jag tror att jag att för dem tar kända bollen framåt mot Kai Malnon NSO Järner här tar Ahmed mot fram till Jalkrum och så NSO Järner i stegen efter Jens helt efter till Sumrekva att då efter han så kommer som räcker vi en länkar sändning fram emot Kai Halvene. Bollen så omvända till Clement Olsen men här kommer rösne Jonas Flint och så där bollen borster. Ronaldo att släppa steg i högre så i Kai Järner på Kletskar. Det var rösne Hurtvissar och Bjärstalöj så kommer jag Ellingsgård och smäcka bollen framåt emot Kai Halvene och här ser Lars Muller så att tojen är färden. Distren vid Löchen han är Löchen och ändrar alltså vid 2-2 Janlöche i mitten NSOI och KI. Vi fängstor, Wichinkor, take your